förenkla uttrycket så har vi A. 15A. Så tar jag med 20 dividerat med 5. Okej. Okay. Jag ska faktorisera först. Det går att göra så här. 15A dividerat med 5. Så tar jag med 20 dividerat med 5. Så får vi 3A minus 4. Vill ni använda den som ni har lärt er i faktorisering? 20 kan bli negativ 4 och 5. 15a kan bli 5 och 3a. Så har vi 5 som är gemensam faktor. Så har vi 5 utanför parentesen, så har vi 3a minus 4 inuti parentesen dividerat med 5. 5 dividerat med 5 blir 1, så har vi 3a. Minus 4. B. Kanske en annan penna. Tol. Minus 15x. Dividera med 3. Så kan ni göra på det här sättet också. Tol. Dividera med 3. Så tar jag med 15. 15x dividera med 3. Så får vi 4, så tar jag med 5x. Vill ni använda faktorisering så har vi 12 kan vi ha 4 och 3. 15 kan vi ha negativ 5x och 3. Så vår gemensam faktor är 3. Så har vi 3 utanför parentesen, så har vi 4. Inuti parentesen och sen den som är kvar är negativ 5x också på andra termen. Dividerar vi med 3 så har vi, så får vi också 4 minus 5x. Ni får bestämma, men jag skulle föredra att ni tränar faktorisering. Det kan vara nyttigt i högre matematik. C. Och C där då. Tar vi en annan penna då. Så att ni ska inte förväxla. 6x adderar med 6 dividerat med 6. Så kan vi ha 6x dividerat med 6 adderar med 6 dividerat med 6. Så har vi, den här blir 1, så har vi bara x kvar. Och adderar med 1. Kan vi göra också med faktorisering. Den här 6x är 6 och x. Och 6 är 6 multiplicerat med 1. Så har vi 6 som gemensam faktor. Så utanför parentesen är 6. Den som är kvar inuti är 1. X och 1 menar det. Dividerar med 6. Så den här blir 1, så har vi bara x och därmed 1. Och sen har vi d. Då har vi 2x adderar med 8 dividerat med 6. Så den här har vi 2 x, 2 och x och 8 blir 4 och 2. Så gemensam faktor blir 2. Så utanför parentesen är 2. Har vi x kvar där adderar med 4. Dividerat med 6. Ja, just det. 6 kan vi också faktorisera. Jag glömde redan. 6 kan vara 3 och 2. Så 2 där. Och vi har 2 där. Det blir 1. Så har vi bara x. Adderar med 4. Dividerar med 3. Ni kan göra på det här sättet också. 2x dividerar med 6. Adderar med 8. Dividerar med 6. Och 2 sjättedelar är samma sak som en tredjedel. Så har vi x dividerat med 3. Om vi dividerar båda med 2. Och här dividerar vi båda med 2 också. 4 tredjedelar. Eller vi kan göra att det blir
x är därmed 4, blir därmed 3. Det går också. På det sättet, det här är lite mer komplicerat än att göra faktorisering. Så som jag sa, det lönar sig att träna faktorisering.